Jag ska utreda hem till oss där du kan föda. Kom här, okej, kom här snart. Titta, en häst. Vi skjuter den nu och tar pälsen. Ja. Jag föder nu, hjälp. Kom, vad är han? Han har inte kommit än. Nej, han är död. Mamma, titta blommor. Titta de plockar vi och lägger ner. Där ja. Titta den stenen där borta, den kan vi ha till graven. Det var det verkligen. Lägg den ner nu. Tack för att du tittade på denna filmen.